Sådär, nu ska vi gå igenom vad jag har för sovsystem här med. Liggunderlag är ett Exped 9TT tror jag det heter. Jag skriver upp allt i slutet på videon. Och det finurliga med det här liggunderlaget. Det här liggunderlagets styrka ligger i... Jag kan öppna det. Och här är det separata dunkanaler. Så. Så det är alltså 6 stycken tuber. Och då har jag med mig en reservtub. Så blir det punka här, då kan du den tuben, stoppa i den här och så kan jag laga den utanför. Sova vidare på natten. Jag kan ju också dra ur den och försöka pressa i kläder. Och eftersom det är så många separata tuber så har jag en så kallad spläckfisk. Det är så att jag kan pumpa alla kanaler på en gång. Då. Trycker jag dit den. Så. Och så har jag den här pumppåsen då. Fångar man luft i den här bara. Väldigt skönt att slippa pumpa. Ja. Och det här är ju också väldigt högt R-värde. Lika som de andra Expeds. Inte under load, jag tänker. Jag vet inte vad det är, minus 35 eller minus 40 eller. Sådär. Och en annan fördel med att det är separata kanaler. Om vi ser att fältet lutar lite så. Då kan jag in mer luft på den sidan. Och mindre och mindre och mindre för att väga upp det. Och jag kan också ha in mindre i dem mer på dem just. För att inte rulla av liggunderlaget så lätt. Men det är mer vad jag har läst. Det är inget som jag har behövt använda mig av. Jag brukar pumpa upp alla lika hårda ungefär. Så släpper jag ut lite. Är det väldigt kallt ute då har jag mycket luft i det. Då isolerar det ju bättre. Så jag har den som liggunderlag. Och sen det liggunderlaget har jag i den här bivesäcken. QR helium bivervägen och sånt. Det finns en rem här inne som håller det på plats. Så bottendelen är bildervägen. Så. Det här är steg 1. Kommer det jättevärme här. Och sen har jag den här sovsäcken. Det här är något från tidiga 2000-talet tror jag. Caravan. Det är Gore-Tex och det är 1,7 kilo dun i den tror jag. Jag tror den väger 2,7. Extremt varm. Jag har en lättare variant hemma. En Rab Andas 1000. Som går till minus 26. Den här står ju minus 40. Jag vet inte. Jag har bara sovit i minus 30 då. Det var inga som helst problem. Då åker den in. Så då har vi TV-väg. Liggunderlag. Sovsäck. Sen i sovsäcken
så har en vattentät liner. Och det här är ju som en... Den här är ju vattentät. Det är som att sova i en sopsäck. Och det är för att all fukt som lämnar min kropp under natten. Alltså även om jag fryser eller svettas. Mage ger ju alltid lite fukt. Det hamnar ju underställare. Den här till och med drar åt runt halsen så det blir stängt ner här. Och sen på morgon, dagen efter, ventilerar jag skalkläderna mycket, skidar. Och då torkar understället. Så jag sover i samma underställ som jag skidar i. Jag har bara ett med. Och det funkar alldeles ypperligt tycker jag. Och så det är så här mitt system ser ut. Så om vi säger att det här är jag släpper ju luften i liggande lager. Och så har jag det här spänt högt upp på pulkan, precis under tältet. Så om jag är ute och skidar och jag kommer i sån nödsituation att jag inte ens kan resa tält. Och det finns kanske inga bevattmöjligheter. Kanske inte finns något tillräckligt med snö eller vad som helst. Då kan jag gräva en liten liggrop eller bara slänga ut den på backen. Och blåser upp liggunderlaget. Och så är jag skyddad. I alla fall mitt liv är skyddat. Sen är det ju inte så skönt och mysigt. Men jag sover ju ofta i den här när det är stjärnklart och fint. Och då har jag den öppen då. Helt öppen. Och ligger och tittar på stjärnorna och det är ju underbart. Samma när jag sover i bivack har jag den här, då skyddar ju den också. Så. Nej, och just att jag kan ha den spänd ovanpå pulkan. Det här är ju vattentätt. Inget i så systemet blir blött. Och blir det att jag skulle behöva använda den som nödbivack så att säga. Då har jag den här pinnen också. Öppnar man där bara. Det är det enda man gör. Alltså, är det riktigt nöd så kanske man inte göra det här. Så. Då har man i alla fall så man slipper ha duken i ansiktet. Den brukar jag göra så och så ställer jag spaden här. Då får jag också, då kan det snöa lite och så. Och ändå får jag bra luftombyte. Och inte bli så himla mycket. Annars kan det bli fruktansvärt mycket kondens om man gör fel. Men en jättebra nödlösning och det är jätteskönt att bara kunna ha den ligga på pulkan sådär också. Det är en trygghet. Och den här bilsäcken har ju mycket nytta av. Den här turen så vi ju en natt underbar himmel. Och annars när jag sover i tältet gör jag som så att jag rullar ner den här. Man blir väldigt instängd annars. Så. För det är här som det är ju fotändan som kommer åt tältduken. Så då skyddar den fotändan. Så ligger jag så och då kan jag fortfarande öppna den här dragkedjan. Nej, så det här tycker jag funkar bra. Det här har väl jag haft nästan från början. Jag hade en annan bilsäck i början som var lite onödigt tung tycker jag. Det var ju Gore-Tex, men den här duger bra. Och jag har haft den här lättare på 2 eller 3 turer och den har ju aldrig släppt igenom fukt. Och andas gör det väl inte så bra. Men nej, det är ändå inne. Jag har grävt grop så jag ligger under lag. Det är sådana där som går att vika. Så då blir det ett gänglager. Superskönt. Och det förstärker jag med. Om det skulle vara kanske -30 på natten. Och sovsystemet. Nu ligger en lag upplåst. Då viker jag ner det så här. Så sitter jag med benen över här och är helt isolerad överallt. Då sitter man väldigt bra. Riktigt skönt. Man sitter här och smälter snö och kuckelurar. Då vill man vara varm och gosig. Och vid vägen så har jag öppningen bak på pulkan och viker den in under.
så dragkedjan är helt skyddad. Så det inte ska finnas någon möjlighet för fukt eller vatten att ta sig in. Så där, nu är pulkan packad precis som jag vill ha det. All packning unders, sen bivbag med sovsystem, tält ovanpå det, högst upp, spade och drybag med värmekläder och grejer. Längst fram käket, lilla väskan på skaklarna, fika och vatten.